Hej, jag heter Elin Ljungqvist. Under Smålands kulturfestival så har vi haft museum extra roliga aktiviteter för barn. Då är ni jättevälkomna hit. Under kulturfestivalen så kommer vi ha särskilda barnvisningar där man har möjlighet att gå runt i våra utställningar och titta lite grann extra på hur barn hade det förr i tiden. Den som vågar kan prova att krypa genom albatrossgången, men akta er för råttorna. Det kommer också finnas möjlighet att klä ut sig här och i den här tävlingen har man även möjlighet eller chans att vinna ett fint pris. För er som inte har varit på museum än så tycker jag absolut att ni ska ta chansen att komma hit tillsammans med era barn och upptäcka museum tillsammans med Kapten Kaj och Puman Måns och mig. Välkomna hit!